När jag började som polis insåg jag snabbt att man inte kunde dela in allt i rätt eller fel, svart eller vitt. Det fanns ett fält som bestod av olika nyanser av grått. Ett fält som man var tvungen att röra sig i om man ville ha resultat. Med tiden blev det grå fältet allt större när jag började det spännande och farliga arbetet med att hantera informatörer och infiltratörer. Ett arbete som alltid skedde i det dolda. Så vill du läsa en bok som handlar om riktiga snutar. En bok som handlar om den grå och dunkla sidan av polisarbetet. Istället för böljande vatten vid en soldränkt skärgårdsö. Läs den aningslöse.